det är alltid väldigt trevligt att komma till Skellefteå. För att det var här jag började min bana som läkare. Och jag började med att jobba mycket med hjärtsjukdomar. Flyttade till Umeå. Och efter ett tag så blev jag involverad i projekt som handlade om stress hos hjärtpatienter. Så det var lite så mitt intresse för det här området startade. Sen så började jag arbeta inom arbets- och miljömedicin för 14-15 år sedan ungefär. Vi startade upp en enhet där som heter Stressrehab, som ni kanske har hört talas om. Där vi jobbar med rehabilitering av patienter med utmattningssyndrom. Och då kan man säga att då befinner vi oss ganska mycket i den här poolen där de har ramlat ner de skadade. Och den verksamheten är förstås viktig, men jag känner allt mer, ju äldre jag blir och ju mer jag har varit i verksamhet, att vi måste komma in med insatser tidigare. Vi måste alltså jobba mer preventivt, hälsofrämjande och hälsopromotivt, och då kan vi vinna ändå mycket, mycket mer. I dagsläget så har jag min huvudanställning på landstinget, men jag är också adjungerad universitetslektor. Så att jag har en fot i universitetsvärlden. Och man kan väl säga att jag har både klinisk erfarenhet av patienter och framförallt de som har drabbats av utmattningssyndrom. Men även en del annan stressproblematik. Och sen så har jag också jobbat med forskning på det här området. Ja, Marias och min presentation, de kommer att gå rätt mycket in i varann. Men jag tror att det blir en bra helhet. Och det kan bli lite repetition, men jag tror inte att det gör så mycket. Den här föreläsningen nu, den kommer att handla om samband mellan psykosocial arbetsmiljö, stress och hälsa. Och jag har ganska mycket fokuserat på vad man vet via forskning som är gjord på det här området. Och jag vill också på slutet komma lite med tankar och råd kring hur vi rent praktiskt kan arbeta på det här området för att komma vidare och komma mycket, mycket längre än där vi är idag. Ja, Maria har ju berättat vad psykosocial arbetsmiljö är för något. Och jag tänkte vi ska börja med att försöka definiera vad är stress för någonting. Och vi pratar ju väldigt mycket om stress, men det är ganska svårt egentligen att definiera det på ett bra sätt. Och det gör att det finns väldigt många olika definitioner. Jag har valt ut en som en dansk forskare som heter Christensen har formulerat. Han definierar stress som ett subjektivt psykofysiologiskt tillstånd hos individen. Det är alltså något som har att göra med vår varseblivning och det får också effekter ut i kroppen på olika sätt. Och det innebär en hög arousal-nivå, alltså en hög aktivitetsnivå och samtidigt ett obehag. Och ibland så brukar man prata om positiv stress och negativ stress, men när vi pratar så allmänt om stress och arbetsmiljö, då är det ju egentligen den här negativa stressen som vi pratar om. Och det stämmer ju med den här definitionen också, att det finns ett inslag av obehag i situationen. Vi har väldigt, väldigt bra system för att hantera stress, krav och faror i livet. Så när vi identifierar en situation eller någonting i miljön som ställer omgående krav på oss eller som är fara eller hot på något sätt, då kan kroppen ställa om sig blixtsnabbt för att kunna hantera det här hotet. Och kroppen ställer framför allt om sig på att kunna agera fysiskt.
Och vi får då en aktivering av det autonoma nervsystemet. Det bildas stresshormoner. Och vi blir redo alltså till en fysisk urladdning. Och man brukar kalla det här också för fight or flight. Alltså att antingen så ska man slåss eller fly från den här situationen. Och det här har ju varit väldigt ändamålsenligt och bra. Fast idag så är det naturligtvis så att det är inte så ofta som vi behöver reagera fysiskt. Så på så sätt så kan man säga att de kanske är lite inadekvata de här systemen. Men de gör också att vi blir väldigt alerta. Och vi blir helt inriktade på att klara av det här hotet. Autonoma nervsystemet det aktiveras blixtsnabbt. Det handlar om mindre än en sekund va, så kör det igång. Sen finns det ett annat system som vi brukar kalla för HPA-axel. Och det är en axel som också styrs då från hjärnan och som resulterar i produktion av hormonet kortisol. HPA-axeln den aktiveras inte lika snabbt som autonoma nervsystemet så att det kan ta några minuter. Men även här så är effekten utav en aktivering en ökad energiomsättning, alltså att frisätta energi. Och det här kan man ju också säga rätt mycket inriktad på att vi behöver prestera fysiskt. Men man vet att kortsiktigt så är det här bra system va, för vår överlevnad. Så att de har haft väldigt stor betydelse och har det fortfarande i vår förmåga att kunna hantera olika krav och situationer. Det finns också en tredje axel som ni ser längst ut och den brukar man kalla för HPG. Och via den axeln bildas hormoner som är viktiga för reparation och tillväxt, könshormoner bland annat. Och när vi hamnar i en sån här akut stresssituation, då hämmas den axeln, den stängs av. Och det är för att man prioriterar då, kroppen prioriterar de här två andra axlarna i det här hotade läget. Och under en stund när vi befinner oss i en sån här situation så är det ändamålsenligt och vettigt. Men naturligtvis är det inte bra om det här skulle ske under väldigt lång tid. För vi behöver ju ha fungerande återuppbyggande system. Ja, jag kommer att prata en hel del faktiskt om återhämtning som Maria nämnde. Alltså stress, lika med krav, till exempel i arbetet, det är ju inte, behöver inte alls vara något negativt. Utan egentligen så är det helt normalt i livet att vi utsätts för krav. Man kan se det också att det här är något som ger stimulans och spänning i livet, mening i livet. Men det som händer då när vi hamnar i en kravsituation, det är att vi övergår från ett viloläge till den här stressreaktionen som vi hade på förra bilden. Och det här är helt okej, det hjälper oss att prestera, fungera. Men sen efteråt så är det väldigt viktigt att vi kommer tillbaka till ett viloläge. Och det gör vi genom att vi får återhämtning. Mycket av det här sker när vi sover. Men vi kan också få återhämtning på andra sätt och i vaket tillstånd. Och det här är alltså oerhört viktigt för att vi ska behålla hälsan och kunna fungera igen nästa dag på ett bra sätt. Så man kan säga att den här snurran som ni ser till vänster här, det är ett friskt läge. Det är så här det bör vara. Och vi är egentligen konstruerade för att växla mellan aktivitet och återhämtning, vila. Det är naturligt och det är bra. Problemet är när vi befinner oss i en stressreaktion väldigt länge. Och när vi av någon anledning kanske inte får den här återhämtningen som vi behöver. Då hamnar vi i ett läge med en långvarig stressreaktion. Och det är då som det finns risk för att vi kan få rubbningar i de här fysiologiska systemen och risk för sjukdomar och ohälsa. Så att idag har vi mycket fokus just på återhämtning. Men naturligtvis så måste man också fundera över hur kraven ser ut, för det här hänger ju ihop.
Det här är en kurva som jag har visat väldigt många gånger. Det blir ju så att man byter ofta ut lite bilder, men just den här bilden brukar jag ha kvar, för jag tycker att den är väldigt bra. Och det var två psykologer redan i början på 1900-talet som beskrev samband mellan prestation och stressnivå. Och de hette Jerks och de hette Dodsons. Och jag tycker att den är bra både för en själv att tänka på hur man fungerar som person när man utsätts för stress och i förhållande till hur man klarar av att prestera. Men också utifrån en arbetsplats eller en organisation. Och det är naturligtvis så att om vi inte har några krav, ingen stress alls, då det kan bli ganska trist och tråkigt faktiskt. Det händer inte så mycket, va? Men om vi får olika krav, vi ska göra något, så då blir vi stimulerade. Det är lite spännande och kul det här. Och om vi då klarar det här bra, vi känner oss skärpta, vi upplever oss effektiva, så kan det här vara riktigt, riktigt, riktigt bra. Och vi upplever det lustfyllt också. Sen har ju alla människor en topp, och det är det bästa vi klarar av att prestera. Och om man då ökar stressnivån därutöver, då blir det faktiskt en sämre prestation. Och om det här får fortgå under lång tid, då kan det bli så illa att man hamnar allra längst ner här. Man kanske drabbas av ett utmattningssyndrom. Och det jag tänker, det är att det är viktigt att fundera var man befinner sig i det här diagrammet. Man ska ju helst vara på den vänstra sidan och gärna lite upp på toppen ibland, men man kanske inte kan vara där hela tiden, och man ska akta sig för att trilla ner på höger sida. För då hamnar man ner i den här poolen som Maria visade. Och om man känner att nu håller jag faktiskt på att hamna här liksom lite för långt åt höger, då är det faktiskt att man ska bromsa. Man ska inte gasa och försöka jobba ännu mer, utan man ska faktiskt ta det lite lugnare, backa lite, fundera och se till att få lite återhämtning, så kan man kanske komma igen bättre nästa gång. Man kan använda den här kurvan också utifrån en arbetsplats. Det är ju inte bra om medarbetarna befinner sig här till höger hela tiden. Då kommer de inte att prestera så bra. De kommer inte att vara särskilt kreativa heller. Den här kurvan, den har ju inte ett fixt läge, utan var den ligger i sidled kan förstås variera väldigt mycket från en person till en annan. Vi är alltså väldigt olika känsliga för stress. Och även hos en och samma person så kan den här kurvan naturligtvis flyttas lite grann. Behövs ju bara att man blir förkyld eller det händer något jobbigt, va, så har vi inte samma möjlighet att svara på stress och krav som vi har när vi är friska och mår bra. Känner igen den här mannen? Det är Per Elofsson, som vi ju är väldigt stolta över här i Västerbotten. Och han var ju känd för att han var fenomenal på att träna. Han sprang runt på myrarna ute vid Röbäck i Umeå. Och han blev ju väldigt fysiskt stark. Men sen så hände ju det ledsamma då att han gick som in i väggen. Kroppen svarade inte längre. Och det var ju framförallt fysiskt som han gick in i väggen. Han drabbades av det man kallar för överträning. Och det här är ett väldigt fruktat tillstånd inom idrottsmedicinen. Och där har man forskat väldigt, väldigt mycket på hur man ska dosera träning och vila för att få bästa möjliga resultat. Det är egentligen under vilan som kroppen bygger upp sig. Det är då man blir starkare. Så att vilofaserna är enormt viktiga för att man ska få en topprestation sen. Och tyvärr så blev det ju problem för Per faktiskt att kunna komma tillbaka till samma elitnivå, så att han jobbar med andra saker idag. Men jag tänker att vi kanske behöver lära oss lite från idrottsmedicinen, och vi kanske behöver tänka återhämtning även i arbetslivet. Ett arbetsliv är långt. Vi ska kunna jobba länge. Det diskuteras ju nu om att höja pensionsåldern.
Och vi ska kunna jobba även om vi är lite sjuka, eller kanske till och med när vi är ganska mycket sjuka så ska vi kunna vara i arbete helst. Och frågan är hur vi får det här hållbart över tid. Och vad är då återhämtning? Det finns en psykolog och professor i Tyskland som heter Sabine Sonnentag. Hon har forskat mycket på det här med återhämtning och särskilt i arbetslivet. Och hon definierar fenomenet återhämtning med att det är ett återställande av de här psykofysiologiska systemen som aktiverats under arbetet tillbaka till en stabil baslinjenivå. Och det sker genom en situation där inga särskilda krav ställs på personen. Och det här är ju någonting som vi kanske gör framförallt under vår fritid, alltså utanför jobbet. Men vi behöver nog faktiskt lyfta in även jobbet i det här tänket. Det kan ju se rätt olika ut över olika perioder. Det kan ju vara så att det har varit väldigt hög belastning på arbetet under en period. Och då kan det vara väldigt viktigt att man sen får en period när det är lite lugnare. Så att det inte alltid är så att man måste ligga på toppen på det här diagrammet. Och det kan också vara så att man under arbetsdagen behöver tänka verkligen på att lägga in pauser för att orka på ett bra sätt under hela dagen. Och det är någonting som vi tränar väldigt mycket på med patienterna som kommer till stressrehab. För dem är det alldeles nödvändigt att lägga in avbrott och pauser för att orka med en arbetsdag. Den här bilden illustrerar hur det kan se ut under ett dygn. Och inom det här området så brukar man prata mycket om resurser och energi och hur genom de krav och ansträngningar som vi gör så minskar resurserna över tid. Och genom återhämtande betingelser och aktiviteter så höjs resurserna. Och här så illustreras då hur det skulle kunna se ut under en arbetsdag. Förhoppningsvis är vi ganska pigga på morgonen när vi har sovit. Men sen då så blir vi lite tröttare allt eftersom. Vi kanske piggnar till lite när vi har tagit en paus och efter lunchen. Och sen så är vi ganska trötta där vid 15-17 någonstans. Och då är vi som regel inte lika produktiva. Sen så kommer vi hem och då kan det också finnas krav och stress som vi behöver kunna hantera på olika sätt. Något som man brukar betona det är att det är viktigt att försöka se till att hemma ha en period innan man går och lägger sig som man avsätter just för återhämtning. Då man gör någonting som man upplever återhämtande. Och det här kan ju variera för olika personer. Det kan vara att fara ut och träna, att springa. Det kan vara att lyssna på musik. Det kan kanske vara att meditera eller umgås med vänner. Någonting som fungerar just för mig. Och sen är sömnen naturligtvis oerhört viktig. Och om man får till en nedvärvning under kvällen, då brukar man också sova bättre. Om vi tittar då på själva arbetsdagen, hur ska man tänka kring pauser och så? Och då, där tänker jag också att man nog måste vara beredd att individualisera ganska mycket. För det är inte självklart att det är återhämtande för alla att gå i fikarummet. Det är ju väldigt bra att fika och vara tillsammans med de andra. Men det kanske är så att man behöver en ännu lugnare miljö. Eller man kanske skulle behöva gå ut och ta en liten promenad under en kvart. Så att det gäller att hitta det som funkar för mig under arbetsdagen. Och det är viktigt att det är något som man har valt själv. Som man inte uppfattar som en typ av ansträngning eller krav. Och att det är lite lustfyllt gärna. För det är sånt som ger energi. Det som inte är bra är att vi tar kaffekoppen och går och sätter oss vid datorn och fortsätter att jobba. Eller att vi gör andra ärenden. Vi tänker att ja, men nu kan jag ringa snickaren eller någonting. Och sen har vi ju det här med friskvård. Och det är ju något som finns på många arbetsplatser. Att man har möjlighet att ta ut en timme i veckan och föra och träna. Och det är ju naturligtvis bra att man utnyttjar sådana möjligheter. Det kan också handla om kultur. Vi har ju Alva kultur här i Västerbotten på Länstinget som erbjuder en del sånt. Ja, men sömnen är förstås enormt viktig.
Och det som är lite knepigt just med sömnen, det är att den störs väldigt lätt utav arbetsstress. Så att om vi upplever att det är något på jobbet, va, som faktiskt trycker på och som jag mår dåligt över, då påverkar det väldigt snabbt sömnen. Man kanske somnar som man ska på kvällen, men sen så vaknar man för tidigt och då snurrar det runt i huvudet det där man skulle ha gjort eller borde göra. Så man löser en massa problem där tidigt på morgonen och det brukar inte vara så effektivt. Och framförallt så tappar man viktig sömn. Och det här gör att man är tröttare dagen efter och det gör att man upplever mer stress. För man har ju en sämre förmåga att hantera stress när man har sovit dåligt. Och det här blir ju väldigt lätt en negativ cirkel. Det här är något som är ganska vanligt också. Man gör ju regelbundet arbetsmiljöundersökningar via Statistiska centralbyrån och Arbetsmiljöverket. Och det finns en fråga om, har du varje vecka haft svårt att sova på grund av tankar på jobbet? Och det är ungefär var femte person som svarar ja på den frågan. Och något fler kvinnor än män. Vi har ju fått en ny diagnos som vi kallar för utmattningssyndrom. Och det här var ju ett tillstånd som vi inte riktigt hade sett på samma sätt som det som hände då under slutet av 1900-talet. Då dök det alltså upp personer som var svårt utmattade. De var så alltså svårt sjuka och de klarade inte av att vara på jobbet. De kunde inte tänka. En del blev så dåliga så de till en början bara låg hemma i sängen nästan. Så att det här var lite av ett nytt fenomen. Och vi hade ju andra begrepp som vi hade använt, burnout och utbrändhet. Men vi upplevde att de begreppen de fungerade inte så bra. De beskrev inte riktigt heller det här nya fenomenet där man blev så här svårt sjuk på olika sätt. Och då tillsatte regeringen en arbetsgrupp. Det var Marie Åsberg, professor i psykiatri, som ledde den här arbetsgruppen. Och de kom ut med en skrift som var också en kunskapssammanställning 2003. Och den här skriften finns fortfarande på Socialstyrelsen. Och där hade man också ställt upp kriterier för den här nya diagnosen utmattningssyndrom. Och det här är ju något som vi pratar om ganska mycket idag, tyvärr. Och vad är utmattningssyndrom då? Ja, då har man haft symptom på utmattning under minst 2 veckor. Och när man pratar med personen i fråga så uppfattar man att det här beror på att det har varit en onormal belastning med stress under minst 6 månader. Det kan vara belastning både hemma och eller i arbetet. Sen så kännetecknas bilden mycket av att man har brist på psykisk energi, man är väldigt trött. Man har problem med sömnen, nästan alla, inte riktigt, men nästan alla har stora problem med sömnen. De är väldigt spända, trötta, men kan inte sova. De har kognitiva problem, de har svårt att koncentrera sig, att tänka smart, strategiskt. De är väldigt stresskänsliga. Upplever en ökad irritabilitet, även känslomässigt, och kroppsliga symptom av olika slag är vanliga. Och det här leder alltså till en viktig funktionsnedsättning som gör att de inte kan leva som de är vana att leva, till exempel kunna arbeta. Den här bilden visar ungefär hur förloppet kan se ut vid utmattningssyndrom. Och nu är vi ju här nere, det är polen kan vi säga, som Maria visade. Och ofta så är det så att det här är något man utvecklar under väldigt lång tid. Det är inte något som kommer väldigt hastigt och oväntat och plötsligt. Utan man har hankat sig fram, men sen plötsligt så går det inte längre. Och då blir man ordentligt sjuk, man klarar till en början ofta inte av att arbeta. Och sen så är det en väldigt lång väg tillbaka. Och jag tänker att det är väldigt, väldigt viktigt att komma in på nedförsbacken här. Alltså innan man har hunnit bli svårt sjuk. Och att det här är det väldigt viktigt att vi tränar oss på det här med att upptäcka tidiga tecken. Både hos oss själva men också hos medarbetare på en arbetsplats. Och vad kan då vara tidiga tecken?
Där är vi ju lite olika. Själv får jag ofta ont i huvudet och nacken när jag har tagit i lite för mycket. Så det är ganska vanligt att man blir spänd. Man blir trött, sömnen påverkas, man får svårt att varva ner, att få till det här med återhämtning rent praktiskt. Man kan få besvär från magen, hjärtklappning, också vanligt symptom. Och kognitivt mentalt så fungerar man sämre. Man känner sig splittrad, man har svårt att fokusera, ta in ny information, lyssna, fatta beslut och kunna prioritera. Man blir rätt enkelspårig. Och man känner sig väldigt trött, det är jobbigt att tänka och man känner sig känslig för stress. Det liknar ju ganska mycket utmattningssyndromet, men det är alltså inte lika svåra symptom utan mera början av det hela. Och sen så upplever man att det inte är lika roligt längre. Man upplever olust, man blir lätt irriterad över saker och ting. Det är vanligt med oro och ångest. Om man tidigare haft problem med panikångest kanske, så är det sånt som lätt då kommer tillbaka. Och man kan också gå in i nedstämdhet, depression. Så de här tecknen är det viktigt att liksom vara observant på, så att man inser att nu håller jag på att ramla ner här på höger sida, så nu ska jag backa lite här, trycka på bromsen och fundera en gång till, kanske ta hjälp av någon. Hur ser man det här på en person då? Ja, den här personen, Mia pratade ju också om det här med hur vi kommunicerar med varann, och det här syns. Det är ofta en person som går fort, äter fort, pratar fort. Så man kan se det i korridoren. Man får en benägenhet att hoppa över raster. Och man nedprioriterar sociala aktiviteter och överhuvudtaget aktiviteter kanske då som är egentligen återhämtande och bra långsiktigt. Man blir mer lättirriterad, det kan vara små saker som plötsligt blir väldigt stora, och det här gör ju också att det blir mer risk för missförstånd, konflikter, att man gör fel och att det kan bli olyckor också. Själv märker jag när jag är lite stressad, för då kan jag inte samarbeta med kopiatorn. Alltså det blir alltid papperstrassel. Jag vet inte om ni har varit med om det. Datorkrångel är nog också sånt här. Och det är nog att vi blir liksom, vi jobbar lite för snabbt och för enkelspåret och det blir fel. Ja, hur ska vi då fånga upp de här tidiga signalerna? Det tänker jag att det är viktigt som chef att vara närvarande och lyhörda. Så att man ser att man kanske går och frågar att hur är det, hur går det, är det mycket nu? Eller, och ja, öppnar upp för en dialog med medarbetaren. Och att det ska vara okej också på arbetsplatsen att gå till chefen när det har kört ihop sig och när det har blivit för mycket. Så att man får hjälp med att prioritera. Och vi ska ju vara observanta på varann också. Och sen tänker jag att det kanske är ett sånt läge där man behöver ta in stöd och hjälp från till exempel företagshälsovård. Och det finns utarbetat instrument som man kan använda för att fånga tidiga symptom på till exempel utmattning och utmattningssyndrom. Och det finns ett som heter Luxus. Och det finns det gratis och fritt, så att det kan man använda. Och det finns på en sajt som heter FHV-metodik som jag vill lite grann plädera för. Det är de arbets- och miljömedicinska klinikerna i Sverige som har lagt upp där verktyg som man kan använda i arbetsmiljöarbetet. Och de riktar sig just mot företagshälsovård. Det finns också ett instrument som jag tror ni känner till bra som heter KEDS. Som jag har använt ganska mycket här i Skellefteå, tror jag. Och det är Metodikum som har det instrumentet. Där man också kan mäta tidiga tecken på utmattning. Ja, då tänkte jag att vi ska gå över lite mer till vad forskningen har visat om samband mellan stress i arbetet och sjukdom. Och då kan man säga att det här är ett ganska svårt område. Inom medicinen så har vi jobbat väldigt mycket med såna här randomiserade, kontrollerade studier. Och där gör man så att man lottar patienter till olika behandlingar. Och så jämför man sen och ser hur det går för dem för att avgöra om den här behandlingen var bra eller inte.
Men man kan ju inte riktigt lotta ut människor till olika arbeten. Det är ganska svårt att göra praktiskt. Så att vi måste mera studera hur det faktiskt ser ut. Och då blir det fråga om epidemiologiska studier. Och då kan man gå ut till en befolkning eller till en arbetsplats och undersöka om de är utsatta för en viss faktor eller inte. Och sen så man gör också som regel en hälsomätning, alltså hur de mår. Och sen så låter man tiden gå och så gör man en uppföljning och ser hur har det gått för de här personerna. Och spelar det någon roll om de var utsatt för den här riskfaktorn eller inte? Och när det gäller psykosocial arbetsmiljö, då är det ju inte så lätt att veta hur man ska mäta det här. För vi måste ju mäta stress i arbetet på något sätt. Och då har vi de här modellerna som man har jobbat mycket med i forskningen. Och Maria har redan berättat om kravkontrollmodellen som även innehåller dimensionen socialt stöd. Och sen har vi den andra som vi brukar förkorta ERI, Effort Reward Imbalance, som handlar om belöning i förhållande till ansträngning, men också inre krav och drivkrafter. Och de här två modellerna, de dominerar helt den tidigare forskningen inom det här området. Men man har också börjat jobba med nya modeller. Man tittar på betydelsen av att man har en rättvis organisation, att man upplever att det finns rättvisa på arbetsplatsen. Man tittar också på faktorer som det här med trygga anställningar. Det är ju fler idag som har otrygga anställningsförhållanden. Den här bilden, Maria hade en kub, jag har en kvadrant här och som ni kommer ihåg så var det ju det anspända arbetet, det här löpande bandsarbetet det är den här mest negativa arbetssituationen och särskilt om man har lågt stöd också. Och där har man i forskningen sett att det finns starka samband med risk för att utveckla sjukdom. Den aktiva rutan, alltså höga krav men också hög grad av kontroll, det har ju varit det goda arbetet som är stimulerande och där man utvecklas. Men problemet idag är att många även i den aktiva rutan tenderar att bli sjuka. Och då kan man ju fundera vad det här beror på. Det kan vara att jag har blivit mera gränslöst, mera upp till individen att definiera vad jag ska göra och hur mycket jag ska jobba. Och hur jag ska göra det här. Och jag tänker också att vi har på sätt och vis har fått mer kontrollsystem. Det kontrolleras ju allt möjligt nu genom den IT-teknik som vi har fått. Så att vi på sätt och vis är vi utsatta för ganska mycket kontroll också. Det ska mätas och följas upp olika saker hela tiden. Och det har blivit mer administrativt arbete på många ställen. I praktiken så jobbar man då som forskare med frågebatterier. Frågor som man har tagit fram som mäter till exempel krav. Det här är från kravkontrollinstrumentet. Några av kravfrågorna och det här är några av kontrollfrågorna. Och då får de här personerna som jobbar på ett ställe svara på de här frågorna. Och sen så följer man upp och ser hur det går utifrån hur de då har bedömt sina krav och sin möjlighet till kontroll. Och sen har vi den här andra modellen som är Effort Reward Imbalance. Den tror jag vi går vidare eftersom vi har tittat på den redan. Och om man ska sammanfatta vad som orsakar stress i arbetslivet så kan man säga att höga krav, det är liksom på något sätt grunden. Men att man samtidigt har brist på kompenserande faktorer och det är ju då kontroll, stöd, upplevelse av belöning och möjlighet till återhämtning. Man har också sett att det är viktigt att arbetsuppgifterna är tydliga, att det inte föreligger rollkonflikter, så man har lojaliteter åt olika håll och inte får ihop det här. Negativa känslor, det är sånt som faktiskt påverkar oss väldigt mycket och orsakar mycket stress. Och där, det kan ju också vara kopplat mycket till det här med kommunikation, hur vi kommunicerar med varandra. Orättvisor, stökig yttre miljö, buller. Och otrygga anställningar. Det här blir liksom väldigt kondenserat. Jag skulle kunna hålla en föreläsning om kontorslandskap också under en timme. Men det hinner vi inte med idag. Men det här är någonting som nu införs i stor skala på många ställen.
Och det jag vill förmedla nu bara kort är att det är väldigt viktigt att tänka efter när man inför sådana här kontorslandskap. Vilka behov som finns i verksamheten, vilka arbetsuppgifter som ska genomföras och hur man ska konstruera de här kontorslandskapen för att de ska bli bra. Det som är allra mest inne nu, det är såna här aktivitetsbaserade kontorslandskap. Och då har man inga fasta arbetsplatser utan man väljer arbetsplats beroende på vilken arbetsuppgift man har för stunden. Och man jobbar helt trådlöst. Och just den typen av kontorslandskap verkar ändå falla ut rätt bra. Och det tror man har att göra med att man har ganska stor flexibilitet som arbetstagare. Alltså man har möjlighet att variera och välja olika lösningar. Beroende på hur arbetet ser ut just då. Men det kan säkert bli både bra och dåligt beroende på hur man planerar och genomför det här. Så vi är faktiskt involverade i ett forskningsprojekt just om aktivitetsbaserad kontorsmiljö. Ja, vilka är då de stressrelaterade sjukdomarna? Ja, det finns mycket forskning när det gäller hjärt-kärlsjukdom. Och det andra stora området är psykisk ohälsa. Och här handlar det inte om de svåra, tunga psykiatriska diagnoserna utan det handlar om lättare ångest, oro, depression och utmattningssyndrom. Man vet också att det finns koppling mellan stress och värkproblematik, smärta i rörelseapparaten. Man får lättare infektioner om man har varit utsatt för långvarig stress. Och man... Det brukar också bli så att man ändrar beteende när man har varit utsatt för stress länge och på ett sätt som inte är hälsosamt. Man kanske tar till alkohol för att kunna varva ner, man kanske röker mer, man äter sämre, man motionerar inte och det här förstärker ju problematiken. Och sen kan man nog säga att de allra flesta sjukdomar faktiskt försämras av stressproblematik. Det är väldigt svårt det här att försöka tala om vad forskningen egentligen har kommit fram till. För det görs väldigt mycket olika studier som ser ut på olika sätt. Där man har studerat olika typer av populationer, grupper av människor. Och man har använt olika instrument för att mäta stress. Och man har mätt olika hälsoutfall också. Men det finns en rätt bra metaanalys där man har vägt samman resultat från flera olika studier. Och det gjorde en finsk forskare som heter Kivimäki och han konstaterade då att det var ungefär 50% överrisk för kranskärlsjukdom om man utsattes för arbetsstress. Sen så kom det en ny sån här metaanalys 2012 och det var faktiskt Kivimäki här igen som var första författaren. Och där reviderade man lite grann den här siffran på 1,5 och sa att det ligger nog närmare 1,3 istället. Men det är inte alldeles lätt det här att veta exakt var siffran ligger. För det beror också på hur man har mätt stress och vilka instrument man har använt. Och hur de grupper som man har undersökt har satt ut och var man har satt gränsvärdena någonstans. Man har också gjort metaanalyser när det gäller psykisk ohälsa och då har man funnit att där har man ännu högre risksiffror. De ligger uppemot 80% överrisk om man är utsatt för en anspänd arbetssituation eller hög ansträngning och liten belöning. Kränkande särbehandling har man också studerat med forskning. Och det finns även där en finsk bra studie där man tittade på personer som arbetade på sjukhus. Man mätte vid två tillfällen. Man frågade om de upplevde sig mobbade eller inte utifrån de här kriterierna. Och det var 5-6% som upplevde det. Och sen så undersökte man om de drabbades under uppföljningstiden av hjärtinfarkt, kärlkramp, stroke eller högt blodtryck. Och då kan man se när det gäller risk för hjärt-kärlsjukdom att om de angav i båda tillfällena att de upplevde kränkande särbehandling då var det en risk på över 2, alltså mer än fördubblad risk att drabbas av något av de här tillstånden. Och när vi tittar på risk för depression längre ner så var det ännu högre
risker, ända upp mot nästan 5. Så att det här är ju något som är väldigt, väldigt viktigt att förebygga. Viktigt att vi har rättvisa arbetsplatser och bra kommunikation. SBU har jobbat mycket med att utvärdera olika behandlingar i hälso- och sjukvård. Men de fick på uppdrag av regeringen uppgiften att ta fram sammanställningar om samband mellan arbetsmiljö och olika sjukdomar. Och det har kommit en rapport som handlar om sömnstörningar och en som handlar om depression och utmattningssyndrom. Och när det gäller sömnstörningar så har man funnit klara samband. Om man upplever bra stöd, bra kontroll och att arbetsplatsen är rättvis, då har man mindre sömnstörningar än andra. Om man däremot upplever höga arbetskrav eller mobbing eller dålig belöning så har man mer sömnstörningar. Och man kunde också konstatera att de som jobbar skift hade mer problem med sömnen. Och det här gick tillbaka när de slutade jobba skift. Depression var vanligare vid en spänd arbetssituation när man hade lågt stöd. När det fanns mobbing, konflikter, liten belöning och otrygg anställning. Ni ser att det är samma faktorer egentligen som väldigt mycket kommer igen här. Och när det gäller utmattningssyndrom, här kan vi säga att när det gäller utmattningssyndrom så finns det inte lika mycket forskning. Det är ju en rätt ny diagnos det här. Men man kunde konstatera ändå att det fanns stöd för att lågt stöd i arbetsmiljön, liten belöning och otrygg anställning hade koppling med utmattningssyndrom. Sen tittar man också på friskfaktorer och då identifierade man möjlighet till kontroll och upplevd rättvisa som viktiga friskfaktorer. Så man kan ju vrida och vända lite på det här. Sen konstaterade man i den här rapporten som handlade om depression och utmattningssyndrom att kvinnor och män med likartade arbetsvillkor fick lika stor ökad risk att drabbas av sjukdom. För man har ju diskuterat mycket vad det beror på att kvinnor är mer sjukskrivna än män. Och det kan ju naturligtvis bero på att man har hög belastning utanför jobbet, men det skulle ju också kunna bero på att man har hög belastning på arbetet och kanske på båda arenorna. Och då har det kommit en väldigt intressant och bra rapport från Försäkringskassan. Socialförsäkringsrapport 2014-4. Och det finns mycket nyttigt och intressant som man kan läsa om där. Men jag har här valt att ta med ett diagram där man har plottat ut risken att drabbas av ett sjukfall med psykisk diagnos i förhållande till upplevd brist i psykosocial arbetsmiljö. Och om man ligger då i den högra övre kvadranten, då är det stor risk att man blir sjuk. Och vi ser att det är också där som man faktiskt upplever brister i den psykosociala arbetsmiljön. Och vilka yrken är det då som vi hittar där? Det är sjuksköterska, barnmorska, grundskollärare med flera vård- och omsorgspersonal. Och så kan vi gå till den nedre vänstra. Och vilka hittar vi där? Ja, det är byggnads- och anläggningsarbetare, maskinförare, försäljare. Och det är ju så att vi har en väldigt könssegregerad arbetsmarknad fortfarande. Så det är ju en dominans av kvinnor uppe till höger och mera män i den nedre vänstra kvadranten. Det har kommit också andra rapporter som visar att inom kvinnodominerade branscher som kvinnlig chef, eller som chef överhuvudtaget, men det är ju många som är kvinnor där. Man har till exempel fler personer rakt under sig. Det kan förekomma att man har 70 personer rakt under sig, medan det sällan är det förhållandet inom det privata. Ja, den här bilden visar ju hur sjukskrivningarna har varierat över tid. Och just nu så upplever vi en ökning igen. De här variationerna är ju beroende på många olika saker. Så att det är inte så lätt att analysera och förstå det här med orsaker till att sjukskrivningar går upp och ner. Men de sjukdomar som nu ökar, det är framförallt psykiska besvär. Och det är många unga som signalerar problem och som drabbas. Och
det här känns ju väldigt allvarligt, att det är unga personer som precis har kommit ut i arbetslivet. Så att en bristfällig psykosocial arbetsmiljö kan göra att vi blir sjukskrivna, men det kan faktiskt också leda till extra dödsfall. Och då vill jag rekommendera en rapport som finns på Arbetsmiljöverket. Allt som jag går igenom nu, det hittar ni på nätet. Och det kom en rapport 2010:3 där man hade uppskattat hur många personer som dog extra varje år i Sverige på grund av brister i arbetsmiljön. Och man konstaterar att totalt så var det drygt 1000 personer. Sen tittar man på vad det var för orsaker, och det handlade mycket faktiskt om hjärtinfarkt. Och sen när man tittade på vad det var för typ av exponering, vad det var man hade varit utsatt för, så ser ni här job strain har höga staplar. Och job strain, det är den här ogynnsamma arbetssituationen enligt kravkontrollmodellen, alltså en spänd arbetssituation där man har höga krav och liten kontroll. Och om man summerar staplarna för män och kvinnor så blir det ungefär 200 dödsfall extra per år i Sverige. Så att det här får faktiskt väldigt allvarliga konsekvenser. Vi har mycket att vinna både när det gäller sjukskrivningar och längre liv med att vi har bra arbetsmiljö. Ja, nu har jag pratat mycket om sjukdom. Men det som allt fler börjar inse, det är att vi nog inom det här området måste fokusera mycket, mycket mer på positiva faktorer och hälsofrämjande. Och då är det viktigt att vi har rimliga krav, att vi har system där vi får hjälp att prioritera, bra kommunikation och klimat, rättvisa och välfungerande systematiskt arbetsmiljöarbete. Det är några sådana här friskfaktorer som brukar lyftas fram. Maria berättade om en studie som jag också har hämtat data från här. Den heter Hälsa och framtid. Den är gjord både i privata företag och inom offentliga verksamheter. Och man undersökte vad det var för faktorer som hade betydelse för om man hade höga eller lite lägre sjukskrivningar i verksamheterna. Och det som föll ut väldigt starkt, det var att man hade närvarande ledare och chefer. Så ledarskapet är oerhört viktigt. Att man hade en positiv inställning till kompetensutveckling, bra kommunikation, att det fanns möjligheter att byta arbetsuppgifter. Det kan nog vara väldigt bra för oss alla, men det kan vara särskilt bra om man på något sätt har en dålig match. Va? Alltså man kanske just nu av någon anledning så inte de här arbetsuppgifterna bra för mig. Och då kan det vara väldigt bra att få byta. Och att chefen tydligt finns där och går in och prioriterar när det är för mycket att göra. Och sen ett välfungerande systematiskt arbetsmiljöarbete föll ut väldigt starkt. Och vi har ju befunnit oss väldigt mycket här i poolen, den röda poolen som är rehabiliterande. Vi har inom arbetsmiljöarbete, om vi tittar på kemi och så har vi ju jobbat mycket med förebyggande verksamhet, att identifiera risker och se till att få bort de här riskerna. Vi ska alltså eliminera det onda, eller negativa. Men nu har man börjat inse att vi kan komma ännu längre troligen om vi bygger in positiva faktorer i den psykosociala arbetsmiljön. Och just på det psykosociala området så är det möjligt att göra detta. Det gäller ju inte för kemikalier, för vi får ju sällan ut något positivt av kemikalier. Och den här känner ni igen också. Det är lite samma bild, men det jag vill visa på här är att man kan jobba då på olika nivåer. Man kan jobba på individnivå, men vi behöver komma igång alltså jobba mycket mer på grupp- och organisationsnivå. Och hur ska man då göra i praktiken? Det handlar till stor del om att få till stånd ett lite annorlunda och mycket mer omfattande psykosocialt systematiskt arbetsmiljöarbete. Och där tänker jag att det är bra att använda verktyg och stöd som faktiskt i rätt stor utsträckning redan finns. Det finns på Prevent ett material som man kan använda för att jobba just med psykosociala frågor. Arbetsmiljöverket har en del tips.
Det finns instrument på FHV-metodik, det här som Maria nämnde, hälsofrämjande ledarskap och medarbetarskap. Man hittar också en hel del på hemsidan för Institutet för stressmedicin i Göteborg. Och Metodikum är också en sån här, ett företag som jobbar med de här frågorna. Så att det finns en hel del verktyg och hjälp som man kan använda sig av. Och jag tänker att det är mycket företagshälsovården och HR som tillsammans behöver komma igång och testa och använda de här. Många av dem bygger mycket just på dialog och kommunikation. Så att det är mycket den vägen man måste gå. Det finns inga väldigt enkla, snabba piller för det här arbetet. Utan det är en process som vi behöver jobba med, och den ska vara kontinuerlig. Det här är ju inte bara ett problem i Sverige, utan det här börjar ju vara ett problem över hela världen. Och den europeiska arbetsmiljöbyrån har också lyft fram betydelsen av att vi börjar jobba mer hälsopromotivt. Och man anser att en god arbetsmiljö, det är faktiskt en god affär för företaget. Så att om man långsiktigt ska vara hållbar, då behöver man verkligen jobba aktivt på ett positivt sätt med den psykosociala miljön. Det är ju inte så lätt att mäta produktivitet. Man har gjort en studie som kallas för AHA-studien, och den utfördes i process- och verkstadsindustri på Sandvik, Stora Enso, Södra och Volvo. Och där försökte man mäta produktivitet och ett mått som man kallar för arbetskraftsindex. Och där la man in antalet timmar man hade arbetat, men också sjukfrånvaro och hälsovariabler. Och där kunde man konstatera att det var faktiskt lönsamt att satsa på en bra arbetsmiljö. Det här är ju förstås lite svårare att göra inom offentlig verksamhet, och där vi jobbar mer med service och tjänster. Det finns två rapporter där man har försökt utvärdera forskning på det här området. Och jag kan säga att det här är ett område som är lite i sin linda. Alltså att studera samband mellan psykosocial arbetsmiljö, hälsa och produktivitet. Och om man ska sammanfatta det de kom fram till, forskarna, i de här två rapporterna, så var det att det behövs mer forskning. Men samtidigt så är det mycket som pekar åt att det här är viktigt och det här är lönsamt också. Och Eva Wingård och Per Lindberg, de formulerar det som att kunskapsläget är ofärdigt men inte ostabilt. Jag tyckte det var lite roligt, för att det var så norrländskt. Men alltså, det är inte spretigt. Man får ungefär samma resultat, men alltså man behöver göra ännu bättre och mer forskning på det här området för att kunna säga säkert att det verkligen är lönsamt och bra för produktiviteten. Ett område som kommer mycket inom psykologin och arbetslivet, det är positiv psykologi. Och det betonar just det här att man kan vinna så väldigt mycket genom att bygga in positiva faktorer psykosocialt. Och det handlar om ledarskapsstil, rättvisa, att man har ett innovativt klimat. Att man jobbar mycket med optimism, egen effektivitet. Och det här leder till att man hos medarbetarna får flow. Alltså man får en bra prestation. Man brinner för saker och ting. Man blir väldigt effektiv. Man är engagerad. Man upplever meningsfullhet i det man gör. Och man får ett engagemang i hela organisationen. Och det här är ju då till nytta för organisationen också, genom att man behåller bra medarbetare, man får en bra arbetsprestation, man får också långtidshälsa och välbefinnande. Så att det här är ett väldigt spännande område som jag tror att vi kommer att komma tillbaka till väldigt mycket i framtiden. Ja, den här timmen gick fort, och till sist så ska jag bara vilja sammanfatta lite att hur ska vi nu lyckas med detta? Ja, vi måste avsätta tid
för systematiskt arbetsmiljöarbete som är mer hälsofrämjande än vad det kanske tidigare har varit. Och det är en process som måste pågå över tid och den ska vara integrerad i den vanliga verksamheten. Det är viktigt att jobba med att utveckla ledarskapet som är oerhört centralt och viktigt, men också medarbetarskapet, för det här gör vi tillsammans. Jag tror att HR och FHV är jätteviktiga om det nu handlar om lite större organisationer, och de behöver börja jobba mera ihop och samverka. Och testa att använda såna här olika verktyg, och gärna verktyg som är vetenskapligt utprovade, som man har testat och sett att de fungerar och att de verkligen har betydelse både för hälsa och lönsamhet. Och då har ni åter några nyttiga hemsidor där. Tack!